Hallå hörni, sånt är fett fint med er. Med mig är det bra alltså. Och idag är vi tillbaka här i NFS Unbound. Och vi är i garaget. Men vi är i singleplayer som ni kanske märker. Det är för att vi har en mille. Så att det är så ni vet att vi är i singleplayer. Och jag vet inte, det känns lite konstigt alltså. Så här, vi är inne i singleplayer, vi är... Så här ser spelet ut nu liksom. Det är så här, det är tomt, det är klart, vi har gjort det. Så det känns lite, weird att göra. Jag vet inte vad som händer för att åka ut på natten. Jag tror att det är väl säkert bara helt knäpptyst liksom. Vi kan ju kolla. Vi testar att åka ut. Men så här, jag hade fett kul när vi körde i december. För som inte vet så under december 2022 så körde vi igenom hela singleplayern. Så fort spelet släpptes så körde vi det. Och vi körde tills vi var klara med det. Vilket var fett kul. Så att det känns nice, men jag saknar lite alltså. Jag gör det. Jag tyckte det var fett kul att bara så här vakna upp varje morgon och bara, all right, dags för NFS. Det vi ska göra dock är att vi ska köra singleplayer och det finns en anledning. Det vi ska göra är att vi ska bygga en brutal driftbil. För om vi går in på våra achievements här så har vi 29 av 41. Och vi ska såklart låsa upp alla 41. Alltså, så här, det är ingen snack om saken. De saker vi behöver göra då är typ så här, få 3 stjärnor på alla speedruns, få 3 stjärnor på alla long jumps eller få 3 stjärnor på alla drift zones. De här grejerna kan vi göra singleplayer, men typ så här har vi online grejer. Typ så här, win at here S Lakeshore, win at here A+. Och sen köra 25 Lakeshore playlist. Så att det behöver vi göra i multiplayer sen. Men jag tänker att vi mixar upp det lite. Vi kommer ju såklart köra mer multiplayer. Men så här typ nu när vi ska bygga en driftbil och ta drift zones. Då är det såklart att vi kan göra det i singleplayer. När vi ändå har en mille här liksom. För vi kommer inte använda en driftbil i multiplayer någonting. Jag vet inte varför, men NFS har inga multiplayer drift event i multiplayer. Jag tycker det är konstigt så här. Det är ett så stor del av spelet, men det enda man gör är bara att köra vanliga races. Så att det är lite synd. Så att i framtiden kanske de lägger till drifting, då får vi skaffa en driftingbil i multiplayer. Men nu för dagsläget så kommer vi bara använda den i singleplayer liksom. Och som ni ser nu, när vi bara driftar med någon random bil vi har, det går inte jättebra. Okej, random bil, det här är typ spelets sjukaste bil man kan låsa upp, men... Ni ser, en stjärna fick vi knappt liksom. En 2 stjärnor, eller? 300, ja, vi fick 2 stjärnor fick vi med nöd och näppe. Så att vi behöver få 3 stjärnor på allihopa. Det jag tänker vi gör är att vi ska åka in hit till modbutiken och så ska vi köpa bara random driftbil. Men grejen är, det vi har är att vi har redan, vad heter den? Jag kom på den där. Ja, jag tror det. Vi har redan en driftbil som är vår Honda S2000. Vi har ju vår Fast and Furious driftbil som jag tycker jättemycket om. Vi har en video när vi köpte den, moddade upp den. Den finns på i spellistan för att ni missat den. Annars så kan ni få se den här. Den borde vara... Har vi bläddrat förbi den? S2000? Here. Ni ser. Alltså den här är nice. Det här är ju maxad drifting liksom. Men den är bara A-klass. Så att den är rätt så seg A-klass. Och nu har vi en mille. Så att jag tänker att vi ska maxa... Så gott det går. Och jag har några bilar i singleplayer som jag tänker vi ska köpa. Det är typ bilar som vi inte kommer ha användning för i multiplayer riktigt. Och så här som inte finns någon anledning att köpa i multiplayer. Så typ så här, ifall vi ska bygga en fet driftbil. Jag tänker typ Nissan Silvia. Jag tänker typ så här, någon nice japansk bil. Men jag tänker att vi ska göra lite annorlunda. För att som sagt, jag har en lista på några bilar jag vill köpa i singleplayer. Och det är typ bilar som har sjuka bodykits. Som har så här riktigt brutala mods. Vi har sett lite bilder på nätet. Lite sjuka sådana grejer. En av de bilarna som jag tänker att vi köper den idag. Det är en... Det är den här va? Jag tror att det är 718 Spider. Jag tror inte att det finns någon annan 718. Det är en Porsche 718 i alla fall. Och jag skojar inte. Alltså man kan få den här se ut som en så störd Porsche alltså. Så att jag tänker att vi ska ta den här. Först och främst modda upp den... Vi behöver inte motor VT. Nice. Okej, så vi kan VT-swappa den för nästan en halv mille. Jag skippar det. Men vi maxar upp allting här. Dra upp den till så mycket vi kan. För den här bilen behöver bli snabb alltså. Upp med ECU:n, upp med allt sånt här. Och sen här så kommer vi till road-grejer då. Ta vanlig suspension. För snart kommer vi behöva equippa drift-saker. Så här är vanliga bromsar, köp allt sånt här. Vi har redan lagt 400 000, my god. Och sen här då. Här kommer det till driftgrejer. Så att väl tires drift sådär. Perfekt. Och sen clutch har vi 7 speed equipped. Okej, okay. Vi är S+. Oh, wow, vad vi är snabba alltså. Och sen så maxa diffen där. Gött. Då har vi bra allt sånt där. Det vi ska göra nu, tuna den till så mycket drift vi kan. 60% drift är det.
Inte supermycket alltså. Jag har ju inte kollat upp ifrån så här, jag har inte kollat upp någon så här guide på så här bästa driftbilen, så att vi får se hur bra det här är. Det enda vi har gjort här är bara sätta på driftdelar på en maxad bil liksom. Så att vi får se hur bra det är, men vi har trynat allt i drift vi kan. Och nu är det dags, mina vänner. Nu är det dags alltså. Och nu så ska vi dra på bodykit. Låt oss se. Vi har först den här. Oh my god! Okej. Okay. Okej. Okay. Jag tror inte ens det här är sjukaste. Vart är den sjukaste? Inte här. Där har vi den. Alltså, va? Det här är legit en Porsche 718. Det ser ut som en sån här, en Porsche 935 eller vad det är. Med den här långa näsan där bak liksom. Den här bilen är bara störd. Det är därför vi köper. Det är det som är nice med singleplay nu. Att vi är... Oj, vad bred den blir också. Det ser ut som en groda. Det ser ut som en gammal groda. För du ser lamporna. Den tappar de här moderna liksom 718-lamporna. Den där vingen dock. Jag måste bara säga, det är den fetaste vingen jag sett. Alltså. Den ser ut som en jetplansvinge med de här liksom turbinerna som går in där. Det ser så maxat ut. Men... Alltså bara, okej, vänta. Bara kolla. Här är stock. Här har vi liksom så här kit. Sen här har vi widebody. Sen har vi det här. Det är som att jag har käkat upp den vanliga Porschen där under. Okej, 26 000 kostar den där. Equippa den. Finns det några body parts vi ska modda sen då? Vi kan ta bort widebody. Nej, det ser skumt ut alltså. I alla fall får man ta bort den fram. Headlights. Primary color. Vänta lite med det här. Vi får se hur vi moddar det. Edit hood. Ja, men det tänker jag att vi kan göra. Vi smockar på någon i motorhuvudet så att det ser lite mer spännande ut. Alltså den här bilen, den ska ju inte bli snygg. Den ska ju bara bli sjuk. Oj, kolla, vi kan... Ja, men det kanske vi gör, va? Vi kan ta tillbaks gamla 718-fronten. Det här är den som är nu, men jag tycker det ser skumt ut med lamporna. Så. Jag vet inte, jag tror vi tar tillbaks den gamla, eller hur? Visst gör vi det. Ta tillbaks gamla Porsche-fronten, sådär. Okej, nu är det... Det här ser så stört ut. Har vi någon, vi behöver ha någon större splitter, så att se på den där, så att det matchar lite mer. Och sen front canards. Ja, maxa på alla såna extra delar, för att den, det blev lite skumt när vår front blev så mycket mindre alltså. Ja, men det ser okej ut. Wing mirrors, finns någonting sjukt vi kan göra här? Ja, de här, de var sjuka. Vänta, va? Okej, så nu har vi Porsche. Oh my god! Jag vill typ alltså, jag skojar. Ja, vad är det här? Va? Okej, så att vi har Porsche baken nu. Det här är original Porsche rear. Sen har vi Speed Hunter. Så att hela det här, hela den här baken är liksom, det är bara en kåpa på. Men vi kan ta bort den och då ser den ut så här under. Visst gör vi det? Det där såg helt stört ut med den här vingen. Alltså jag älskar NFS Unbound. När spelet är så här, alltså dude, det är bra. Okej, så att spoiler, nu har vi... Wow, vad sjukt. Okej, så att här är ingen spoiler. Här är Duke Dynamics. Här har vi den här jättevingspoilern från innan. Jag vill bara ha den största alltså. Var den vi hade den här då? Speed Hunters. Ja, men det är den största. Okej, låt den spoilern vara på då. Rear bumper. Okej, så att vi kan få den normal. Men vi har Speed Hunters bumpern som ser helt störd ut. Låt den vara kvar. Jag älskar den där. Vad sjukt det här är. Sätt på, eftersom den ändå ska bli så här japansk driftbil. Smocka på en sån här japansk skylt. Vart har vi den någonstans? Eller hur? Inte det nice att köra Japan-plåt på den? Det ser ju fett ut, alltså. Det ser ju fett ut. Okej, okay, alltså jag är helt kär i det spelet. Kolla, nu håller vi på att ändra diffusern. Alltså, va? Det här är den som är equippad nu. Den är snygg. Men jag gillar den här brutala looken av det här. Alltså, det ser ut som någonting... Jag vet inte ens vad det ser ut som. Det är okej, avgåsröret. Nu är det Porsche stocksystem. Oh my god. Okej. Okay. Okej. Okay. Har vi någon... Alltså allt det här är bara så sjukt. Oh my god, vad är det här för något? Ja, men kör någon som inte ser så... Ja, den här. Kolla de här liksom så här utblåsen. Ser den ut som en jetplan alltså. Wow! Okej, okay. Ja, jag vet inte. Finns det något mer vi kan ändra eller? Wheels, exhaust, rear bumpers, roof. Oj, vad fult. Oj, vad fult. Nej, vi låter inget tak alltså. Det är en spider. Det får vara en spider. Okej, okay. Ja, ride stance alltså, det ska bli driftbil så att, det här är ju den sjukaste driftbilen vi har kört alltså, sänk den så mycket vi kan. Okej, okay. Paint and wrap då, min reggplåt förresten. Can I get up? Okej, okay. Ja, jag vet inte vad som hänt här, jag smokade på en, alltså, är det bara jag eller det här är sjukast ni har sett
alltså. Varför är den så... Jag älskar den, alltså. Jag älskar den. Vad står det ens på? Court Redemption. Nej, jag vet inte. Club. Alchemist. Duke Dynamics. Jag såg bara att det var en massa logo på den, så jag smakade på den. Alltså... Wow, vilken... Alltså, jag älskar det här spelet. Jag bara hoppas de släpper mer uppdateringar till det. Okej, det vi ska göra, events. Vi ska få 3 stjärnor på så många... Alltså, jag vet inte om vi kommer kunna få det, ni vet. Jag har ingen aning hur bra den här bilen kommer på att drifta. Den här är maxad för drifting. Men jag köpte den ju bara på grund av utseendet. Inte för att den här ska vara bra på något speciellt sätt eller något. Så att vi får se. Oj, den svänger rätt mycket. Ja, det är ju... Jag känner driften här, alltså. Jag känner driften. Okej. Vart... Vi testar första driftzonen. Vi får se. Jag har ingen aning. Det här, jag är nyfiken på att se vad den här bilen går för. Kan vi drifta med den? Är det någonting som kommer... Vi behöver 314 meter drift totalt på de här 30 sekunderna. Jag vet inte. Jag känner inte att den driftar så bra. Alltså. Visst gör den inte det? Skit också. Den är ju sämst på att drifta. Nej. Det här var ju bra. Eller vi är en stjärna där. Oh my god, vi ska få 3 stjärnor. Vi kommer i mål på 1 stjärna. För vi, okay, vi behöver hålla långa drifts. Försök bättre nu då. Okej. Den är inte bra på att drifta bara. Alltså det är regn ute och allting, men den... Vi ska in här. Jag vet inte, vi har 124 meter nu. Och vi ska få... Nej, jag failade den. Ja, men... Jag känner, jag har ingen, den har för mycket grepp. Alltså den är 260% drift. Jag kan inte gå till mer alltså. För ett engine swap kommer vi inte göra så att vi får bättre driftbil va? Eller? Eller hur? Visst kommer det inte det? Jag vet inte, den här bilen är den sjukaste bilen jag sett. Men den kanske inte, den är inte driftig alltså. Det är allt jag säger, jag behöver mycket. Jag vet inte vad jag behöver för att den ska bli en driftbil alltså. Byta den, sälja den, köpa en annan. Det känns bara som att så här, den inte... Den har inte... The capabilities, big man. Det är typ det, liksom. Vi ser här. Vi ska försöka. Ja, alltså, om det här... Det kan inte vara så här svårt. För grejen är... Den här achievementen vi ska jaga... Få 3 stjärnor på alla driftzoner. Det är ju svårt om man inte vet vad man håller på med. Om man har fel bil, har fel mods... Då är det klart det är svårt. Och när vi har den här... Jag känner att det här är... 197 meter. Vi kommer inte klara med den här bilen. Det kommer inte gå alltså. Den är jättecool. Ja, jättecool är den. Men det kommer aldrig gå alltså. Jag tycker att det är så här unikt pimpad också. Ni har också sett en Porsche som ser ut så här. Alltså vad är det vi tittar? Alltså den här baken gör allt alltså. Nej, okej. Det blir back to the drawing board. Det här går inte. Låt oss se ifall det funkar bättre med lite japanskt alltså. Vi har en söndermoddad japansk RX7. Den här har 100% drift angle. Den här är maxad, ifall vi går in här på handling, så är det 100% drift. Så att jag är nyfiken. Porschen hade 60% drift. Det jag har gjort också är att jag har... Jag vet inte hur man gör, men jag har satt på manuell växellåda. Hur... Där växlar man. Okej, man växlar på RB och LB. L1 och R1. Okej, så att nu kör vi manuell växellåda. Vi får se hur det här funkar. Jag hoppas att det ska gå, mina vänner. Vi har en ultimat driftbil här. Och det jag har, som jag kollade på det också. Jag kollade på en sån här driftguide, bästa driftbilen. Och då sa de att det här funkar typ på alla bilar. Men det handlar om att man ska göra så här micro drifting. Vilket låter jätteskumt, men typ här har vi driftzonen. Så att då ska vi... jag tror vi gör det. Vi ska micro drifta. Genom... Ja, lyckas vi göra nu? Eller kolla sen att vår mätargrupp... Jag vet inte, vi testar bara att köra vanligt först. Men det man gör i alla fall för att microdrifta är att man svänger bara vänster, höger, vänster, höger, vänster, höger. För problemet med driftzonesen i NFS Unbound är att tydligen så... De går inte efter typ så här distans eller hur snabbt du kör eller vilken vinkel du har på driftbilen. Utan de går på hur många meter, så att ni ser... Eftersom det är 370 meter. Ja, men kolla. Vi kommer ju få det här, eller hur? Det är inga problem ju. Vi får det på första försöket, va? 370 meter. Jadå. Ja, men hallå. Det här var ju jätte... Nej, checkpoint. Men jag körde fel håll. Jag skulle säga, det här var ju jättelätt att se så körde fel håll. Det är svårt att se hur man ska, bara, tycker jag. Men det de gör i NFS är att de går ju inte på...
liksom så här vilken vinkel du har, hur snabbt du kör i driftzonen, utan det är bara meter. Så att ni ser där uppe, du ska drifta i 370 meter. Om du gör det i 300 meter i timmen eller i 500 meter i timmen spelar ingen roll. Så att då finns det till och med någon teknik som heter microdrifting. Alltså jag satt och kollade på någon video och jag bara, vad är det jag lyssnar på? Jag bara, varför låter det så tråkigt? Men microdrifting är att man bara svänger höger, vänster, höger, vänster, höger, vänster konstant för att alltid vara drift. Men jag tror inte vi behöver göra det, alltså. Det känns lite överdrivet. Vi testar. Okej, kör bara som vi skulle köra en drift så normalt och så kollar vi hur det går. Jag tror det här kommer funka. Jag tror inte vi behöver hålla på med microdrifting och sådana grejer. Jag tror vi bara kan köra... Jag tror vi bara kan köra normalt. Och det hjälper ju att ha manuell låda också. Det hjälper absolut. Men vi slog till och med Justicia där uppe. 449 meter. Checkpoint, alltså va? Kör jag fel eller vad händer? Vart ska vi? Ska vi upp hit igen? Det är det vi ska göra. Så där då. Fick vi... Så, nu klarar vi. Okej, så att nu fick vi 3 stjärnor. You beat Justicia, då fick också lite extra pengar. Nice. Okej, jag röstar så här. Jag röstar på att vi åker in i garaget. Gör det idag. För vi tjänar ingenting på att vara ute på natten. Det är bara mörkare och svårare att se. Jo, vi tjänar en grej på att vara ute på natten. Det är att vi får se neonet på vår bil, alltså. Jag moddade den med gammal Need for Speed Pro Street Livery, alltså. Åh, gud vad jag saknade det spelet. Det var rätt så dåligt när det kom, alltså. Men nu när man tittar tillbaka med nostalgi på så här mystiken och allting, då var det magiskt. För det som Need for Speed Pro Street var att det var så här ett race på... så här lagligt race. Eller lagligt spel. De hade precis kommit från typ så här Need for Speed Undercover eller Most Wanted, eller vad det var. Jag tror det var Most Wanted som hade spelat innan. Och då var det så här, det var street racing, allt var olagligt, ni vet det där. Och sen så kom de och gjorde ett spel som var på bana. Och man bara, jag vill inte ha Forza Motorsport när jag spelar Need for Speed. Men, alltså så här, nu i efterhand när jag tittar tillbaka på Pro Street, jag gillade det. Jag tyckte det var riktigt bra. Alltså det hade varit kul att ha en tvåa. Jag hade faktiskt tyckt det var nice. Så här, lite spin-off-spel. För så här, jag känner problemet för mig med Need for Speed, senaste 3 Need for Speed-spelen. Eller 4 är det nu. Är att de har varit väldigt likadana varandra. Vi behöver ha lite variation. Alltså det är lite samma sak med Forza Horizon. De är bara väldigt... Alltså, har du kört ett Forza Horizon så har du kört alla. De är väldigt liknande varandra. Samma sak här. Har du kört Need for Speed Heat så har du kört Need for Speed Unbound. Har du kört Need for Speed Payback så har du kört Need for Speed 2015. De är väldigt lika varandra. Det är bara liksom så annorlunda grafik och... Det är samma bilar, samma uppdrag. Det enda som är skillnaden är kartan, grafiken. Och grafiken är inte så stor skillnad. Det är bara lite uppgradering liksom. Så att det är det. Så här, det är samma... Man känner igen allting. Det är bara lite... nya grejer, men jag vill ha mer ändringar. Och det är det som jag tänker som har varit nice med Pro Street, att så här skulle kunna vara spännande att se om de skulle tackla idag liksom och köra på gatan, vet. Okej, vi klarar det. 5500 och vi har 9 av 10 drift stars, drift stjärnor på zones. Okej, det här går jättelätt. Den här bilen vi har nu, det handlar bara om bil här alltså. Så att det ni måste se till ifall ni ska göra den här challengen själva. Se till att ha en bil som kan få 100% driftvinkel. Och sen här är mina inställningar jag har. Jag har 100% drift, high och så traction control off. Annars är ingenting annat. Väldigt enkelt. Jag tror vi ska klara det här alltså. Jag vet inte hur många drift zones det finns i spelet, men vi ska jobba igenom dem alltså. Vi ska jobba igenom dem, mina vänner. Jag sitter med musik när jag chillar. Kör så många drift zones jag bara kan alltså. Och vi kör den första drift zonen nu. Alltså, kolla vilken skillnad. 3 stjärnor utan problem alltså. Det är så mycket lättare. Ska vi in här. Let's go. 250 meter. Jadå. Vi är på väg mot den sista nu alltså. Näst sista tror jag att det är till med. Det har gått jättebra. Alltså de är väldigt... inte lätta är de inte. Men jag klarat alla på första försök. Så kan man säga. Så att allt handlar om att ha rätt bil. Porschen vi hade i början gick inte. Den här RX7-an, 100% drift, funkar jättebra. Om ni vill göra dem jättelätta, så jag vet inte, alltså... Det är det där mikrodrifting som de snackade lite om innan på den här videon jag kollade. Jag har faktiskt stängt av manuell växellåda. Jag kör bara automatisk låda och så kör jag bara normalt och det funkar. Men om ni vill, kolla vad jag gör nu. Jag driftar just nu. Jag vet inte om det ser ut som det, men det här är det bästa sättet att drifta på. Och det är bara att svänga vänster och höger. Det kallas för microdrifting. Men kolla vår mätare på hur många meter vi har kört. Ni ser vår gröna mätare precis som för facecamen. Alltså, den flyger upp liksom. Och det enda jag gör är bara att köra. Vänster, höger, vänster, höger, vänster, höger. Ni fattar. Så att det är jätteskumt, men det går. Det går att bara göra det. Så att
Ja, jag vet inte. Lite konstigt och lite tråkigt. Men jag upptäckte det när jag testade sen. Okej, vi har... Den har vi här. Nej? Är det här? Det här är sista grejen vi har kvar. Jag tror det är absolut sista. Det är lite svårt att veta, att försöka hitta dem som man inte har gjort. Så att jag har kollat igenom kartan. Jag har hittat två stycken i de här två. Så att jag tror vi är på väg att klara absolut sista nu. Är det här den eller? Vi ska köra... Ja, det här är den alltså. 310 meter behöver vi ha. Okej, låt oss. Vi kör det normalt för att bara... Vi behöver inte hålla på och microdrifta. Vi kanske får göra det i slutet ifall vi ligger dåligt till. Men det borde inte vara något problem. Let's go. Ni har haft asnice. Jag har bara lyssnat på så här softmusik. Suttit och kört, driftat. Det har varit väldigt trevligt. Inga konstigheter, inte svårt. Bara se till att ha en nice bil. Jag gillar det. Det är alltid kul med såna här driftzoner. Men det är en grej. Alltså så här, jag har aldrig varit med om att... Alltså vi hade typ en stjärna på de här driftzonerna innan. Så att alla tre stjärnor på allihopa har vi fått idag liksom. Alltså vi har inte haft en enda tre stjärnad sedan innan. Och det är onormalt. Alltså de flesta bilspel vi kör, man brukar ändå ha några så här tre stjärnor på vissa grejer. Ni ser, nu fick vi till och med fyra stjärnor. Alltså såhär bonusobjektiv. Och vi har inte ens kommit i målen. Så att, som sagt, om ni har bra bil, de är inte kluriga. Och man klarar de flesta på första försöket. Var det sista? 5500? Achievement? Inte? Har vi någon till eller? Activities? Jag vet inte. Tre stjärnor på den. Här nere. Tre stjärnor där. Tre stjärnor där. Tre stjärnor där. Har jag missat någon eller? Är jag blind? Jag vet inte om det stämmer. Ja, det stämmer alltså. Jag trodde att alla drift zones var unlocked på kartan. Det var de inte. Åh nej, jag undrar hur många jag inte har klarat av då. Oh no. För man tydligen har man inte upptäckt alla drift zones. Det måste vara det som har hänt. Jag har tagit alla jag upptäckt och hittat. Men det måste finnas drift zones som inte är upptäckt. Jag satt och kollade på någon sån här karta på nätet, typ så här all drift zones. Det ska finnas 35 stycken. Jag har ingen aning hur många jag har kört alltså. Okej, ta och kör lite micro drifting här. Det bara hålla. Alltså så ibland kommer man in och får jättemycket poäng. Den är lite, jag tycker lite knepigt att komma in, jag har inte riktigt fattat det. Men så här, där fick vi tre stjärnor. Men ni ser, jag bara svänger lite vänster, höger. Alltså det funkar ju. Det är bara väldigt, väldigt skum grej. Fick vi fyra stjärnor. Okej. 70 stars på drift zones. Ingen achievement här där heller. Så att då är det fler vi saknar. För den här hade jag inte på kartan innan. Den fick vi nu liksom. Aj då. Vi är på väg till sista speedzonen alltså. Eller driftzonen. Och den ska vara här inne någonstans. Så att håll ögonen öppna efter en lila port. Alltså gud, jag vet inte hur... Här är den. Jag vet inte hur lång tid det har tagit. Jag har suttit så länge och kört alla driftzones. För det som måste ta så lång tid är att dels så behöver du få tre stjärnor på alla. Och det var det lätta. Den delen tog ungefär en timme. Det som har tagit en till timme nu är att hitta de andra, åka runt kartan och bara så här lyckas ta resten. Det finns 35 stycken speedzones i spelet och som sagt, det har tagit sin tid. Det svåra med speedzones, eller vet du, driftzonesen, är inte... Alltså det är inte att klara tre stjärnor utan det är att hitta allihopa. För att hitta dem så måste du liksom... Alltså du så här måste köra igenom de här lila barriärerna. Och alltså när gör man det på drift zones? Så att... I don't know. Det är lite som att göra så här collectibles. Jag har suttit med en karta på telefonen över så här en bild på vart alla är. Jag hade lagt upp den på skärmen nu men det är ingen idé. Det är bättre att ni laddar ner den på telefonen. Ni kommer behöva ha en telefon för det här alltså. Så att det är liksom så här 100% complete collectible grej. Men... Jag tror vi ska ha den. Kom igen. 105 stjärnor drift zones. Now available to purchase. 226 000. Jadå. Jag förstår varför 0,58% har låst upp den där. Jag är helt seriös. Det är under 1% av spelarna som har fått den där. Och jag förstår varför, bro. Ja, okej. Okay. Så att 1 av 7. Complete all collectibles and complete all activities. Så att vi har drift zones. Det vi behöver göra sen är long jumps, speed zones... Vi behöver tala brädor, vi behöver... Oh my god. Alltså 100% complete på det här spelet kommer ta sin tid, mina vänner. Men vi har gjort den första av 7 idag. Fått en achievement, kommit ett steg närmare. Och jag har lärt mig en grej. Jag har lärt mig att man ska använda sån här fuskkarta från första början. Alltså. Det är värt att bara köra med den direkt. Det är absolut mitt bästa tips.
Men låt oss ta den här brädan. Jaddå, mina vänner. Världens sak för att kolla på dagens avsnitt. Ofta polisen följer efter oss. Vilken broder. Jag ska bara hem till garaget nu. Banka var det 186 000 som jag tjänat från att ta. Det är helt sjukt. Jag har fått så mycket för att ta 3 stjärnor på alla de här grejerna. Så det är riktigt nice. Hur som tills nästa avsnitt. Ta hand om er. Vi syns för oss, mina vänner. Tack.